medelålders disco-kaj som jämt ska gå på alla kändispartaj. Är det skinnsläcklen fet modesprätt som tror han är 21? Han är reklaman, redaktör och en kippo-arrangör som sätter små flickors gunst i svaj. Tänk att få följa med hem till kaj och en i smyg spetsad lemonad och jacuzzi bad. Hej snoppar, fula gubbar, vi borde bjuda upp någon annanstans. Hej snoppar, gamla gubbar, varför inte pröva mogen dans? Bland de andra hanarna spela bingo, mata svanarna. En lagom stimulans. Han har blonderat sitt gråa hår, håll ut vårt fett ifrån högt och lån för att slippa hålla andan på Nordestrand i jakten på en kofferman. Det är för åldern han söker tröst hos unga flickor som knappt fått röst till lockas att vara modeller när det ska fotas på någon premiär och åka jeep runt på stadens torg. Säga hej till Björn Borg. Ja, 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 ja. Hej stoppar, gula gubbar, har du bjudit sin ton emot här nu? Hej stoppar, gamla gubbar, har våldet blivit svårt reumatiskt ful? Syv och Elin i sin kropp utom just hans villes allmänt känt att Kaj är